Åt läkorna i skyn, hon är på väg till torget för att främja lite bröd. Och solen stiger varm och klar och färgar i den röd. Då möter hon en herre på han säger, jag är kungens man som tar vad jag vill ha. Men du är allt för vacker för att inte ha någon man. Följ med mig in i skogen ska jag visa vad jag kan. Hon tvingas ner i gräset, han tar på hennes kropp. Hon svingrar sig av ben om, för Guds skull hålla om. Men riddan bara skrattar, berusad av sin lög. Hon tar hans kniv och sticker till och riddar henne i döden. De fängslade Maria, hon senades för dråp. Men minnet utav riddaren vi firar varje